Hej, jag heter Daniel Reed. Jag är folkmusiker, saxofonist, bosatt i Järna utanför Stockholm i Sverige. Jag spelar och turnerar med bla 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 bla. Och så undervisar jag lite på bla bla och bla bla. Men det viktiga just nu är att jag har det fantastiskt stora nöjet att få vara en av instruktörerna på World 2017. Jag kommer ha med mig några väldigt roliga låtar dit och jag hoppas att du vill spela dem med mig. Så vi ses World 2017.